Thank you.
Ja, det var ju ett knivigt teledatorspel idag. Vi gör som så här att både Camilla och Sebastian, vi skickar er varsin sån här, så får ni det. Och alla ni andra som ringde in, tack för att ni ringde. Vi är ledsna över att vi inte kunde ta intal idag. Nu är det dags för en seriestart i Unga tvåan. Minns ni hemliga...